22 år ton. Kakaohalten i en chokladkaka minskas från 75% till 60%. Hur stor var minskningen i procentenheter? Så har vi A igen då. Har vi från 75% till 60%. Så har vi 75%. Subtraherar med 60%. Då får vi 15%. Nej, det är inte 15%. Procentenheter är det. B. I procent då så har vi förändringen. Gamla värde, nya värde, skillnaden. Och så har vi förändringen. Hoppas att ni hör inte så mycket av musiken då. Kanske trevligare. Gamla värde är 75%. Nya värde är 60%. Skillnaden är, ni vet det redan, vi har räknat redan, 15% enheter. Okej, okay. Så har vi 15 här. Skillnaden dividerar med gamla värdet i min triangel där. Gamla värdet är 75. Kan jag förkorta den då? Med 15, jag tror det blir en av 64, en femtedel. Förlänger vi det med 20, så får jag 20 av 100 del. Då har jag 20%. Tror det? 75 dividerat med 15. Är det 5? 75 dividerat med 15. Ja, det är 5. Okej, okay, då tar vi den nästa. Annat sätt att räkna så har vi förändringsfaktor. FF använder jag ofta. Nya värde dividerat med gamla värde. Nya värde är 60. Och gamla värde är, vad blir det? 75. Så om vi förkortar det med 15, så får jag 4 femtedelar. Och 4 femtedelar förlänger jag med 20. Med 20 så får jag 80. 100 delar. Så får jag 80%. Så förändringen då. Förändringen. Så får jag 100%. Så tar jag med 80%. Så får jag 20%. Vad är det? Den minskar ju. Ser jag. Minskning. Här också. Så. So.